12, 12. Lesse kohunen svara dels exakt, dels med ett närmevärde med tre decimaler. Så vi tittar på a där. Där vi 2 multiplicerar med x upphöjt till 5 är lika med 12. Det här är bättre än potensekohon, så om vi dividerar båda led med 2 så har vi x upphöjt till 5 är lika med 6. Upphöjer vi den med 1 genom 5, så är en femtedel, så den här blir 1, så har vi x är lika med. Antingen ni skriver på det här sättet, eller ni skriver femte roten ur av 6. Det går bra att skriva på det sättet. Men det skulle vi skriva också i närmevärde. Vi kan göra det sen med mina räknare. Ska vi titta på b? Kanske kan sudda den här. Så att vi tar b här. Så att jag kan ha min räknare senare. 2 multiplicerar med 5 upphöjt till x är lika med 12. Nu ser ni att det här är en exponentiell funktion. Det är samma sätt där. Vi dividerar båda led med 2. Så att den här blir 1. Så 5 upphöjt till x är lika med 6. Tar vi log till båda. Log 5 upphöjt till x är lika med log 6. Den måste gå ner. Så har jag x log 5 är lika med log 6. Dividerar vi båda den med log 5. Och sen båda led log 5. Så den här blir 1. Så för b, svaren här nu, exakt svar är x är lika med log 6 genom log 5. Nu ska vi svara på de ungefärliga då. Ska vi titta på vår miniräknare igen. Jag har fortfarande den. Exit, säger jag. Meny, så har jag där. Då har jag antingen som jag har sagt, 6 upphöjt till där. 1 dividerat med 5. Det går bra så där. Eller 6 upphöjt till 0,2. Det går bra också. Eller 5 ruten ur 6. Det går bra också. Det spelar ingen roll vilken av dem. Så 1,431 då. Närmare värden. Den andra. Här ni log 6 dividerat med log 5. Så har vi 1,113.